Erdal Rakip, precis kommit tillbaka från träningen dagen innan IFK Norrköping. Av att döma från träningen så ser det ut som att du kommer få starta på inomhusfältet. Hur känns det? Det känns bra. Så det har gått bra nu de senaste träningarna och känns bra att AG ger mig chansen i min egen position. Och det kommer gå bra. Just din egen position. Förra matchen du fick starta var IFK Göteborg borta. Fick du spela ute till höger på mittfältet med tydliga instruktioner om att stoppa deras vänstermittfält. Vad har Åge sagt inför den här matchen? Inget speciellt. Alltså, han har sagt att jag ska gå ut och spela mitt eget spel och det ska jag göra också. Så våga vinna boll och spela mitt eget spel. Om man då ser på hela Malmö FF, hur ska ni som lag spela för att slå IFK Norrköping? Vi ska gå ut och spela vårt eget spel, rulla boll och ha snabbt tempo och så kommer de inte hänga med tycker jag. Du blev uppflyttad till MFFs A-lag förra sommaren. Efter det har du bland annat varit med och vunnit ett SM-guld, spelat U17-VM. Hur ser du på din utveckling det senaste året? Jag går bara framåt. Alltså, tränar med bra spelare här i MFF och varje träning som går, varje dag som går så blir jag bara bättre och bättre. Och jag blir bättre på allt nästan nu. Jag har mycket kvar men det känns mycket bra tycker jag. Men trodde du på att ett år att du skulle kunna ha en startposition i MFFs A-lag? Ja, alltså jag tycker att det har gått bra men jag var hela tiden långt ifrån. Men nu den senaste tiden har gått riktigt snabbt och jag utvecklas ändå mycket och tycker att det har gått mycket bra den senaste tiden. Och ja, nu är jag här och bara tar chansen. Tack. Tack.